Olga här har fyra konservburkar med tomater och fem med persikor. Men tyvärr har alla etiketter ramlat av. Hon öppnar två burkar på måfå, alltså två stycken slumpvis valda burkar. Vad är sannolikheten att de har olika innehåll. Så Sannolikheten för olika innehåll. Så där. Här så kan man göra ett träddiagram om man vill. Eller så kan man räkna ut det manuellt. Men jag tror att det är enklast att göra ett träddiagram. Så får man en överblick på situationen här. När man har jobbat mycket med sannolikheter så skulle man kanske kunna tänka sig att man tar och räknar det här utan att rita träddiagram. Men som sagt, trädiagram är ett mycket bra visuellt hjälpmedel när man ska hitta då, eh, rätta sannolikheter. Så vi har tomater. Så när jag väljer den första burken så kan det antingen bli tomat och så sen har vi persikor så att det kan ju också bli persikor. Och jag har jag valt den första burken som en tomatburk så kan jag få en tomatburk som andra eller persikoburk som andra. Och Har jag fått en persikoburk som första så kan jag ju råka välja en tomatburk eller persikoburk. Om det finns fyra konserverburkar med tomater och fem med persikor så är det totala antalet nio. Och sannolikheten för att få en tomat är då fyra niondelar och där är det fem stycken niondelar eftersom antalet persikoburkar var fem. Om jag har valt en Tomatburk som första burk. Den andra burken då så finns det tre stycken tomatburkar kvar av totalt åtta stycken burkar. Och har jag valt en tomatburk först och sen en persikoburk så har jag fortfarande kvar fem persikoburkar. Men totalt sett har jag antalet burkar minskat med ett till åtta så det är fem åttondelar. Om jag väljer en persikoburk här så har ju antalet persikoburkar minskat med en. Om jag får ytterligare en persikoburk så då finns det fyra stycken av åtta där. Och här då så blir sannolikheten fyra genom åtta. Så. så olika innehåll. Så kan jag ju då antingen råka ha tur och få först en tomatburk. Vi ska ta och rita in det sådär. Vi tar först en tomatburk och sen en persikoburk så hamnar jag så. Eller så råkar jag göra tvärtom. Jag tar först en persikoburk och sen en tomatburk. Så genom att räkna sannolikheten för det valet och addera med sannolikheten för det valet så får jag det totala, den totala sannolikheten att få olika innehåll. Så då tar jag fyra niondelar multiplicerat med fem 8 adderat med 5 9 delar. Multiplicerat med 4 onar lika med. 4 nion delar gånger 5 del plus 5 del gånger 4 1 del. Så där. Det där får jag till 5 stycken niondelar så svar sannolikheten är 9/5 eller 5 9 naturligtvis sannolikheten kan ju inte vara mer än 1 5/9 och om man väljer att skriva i decimalform så kan vi ändra det då blir det 0,56 So dá?